Rydebäcks kyrka, som ritades av arkitekten Bertil Märmsten, invigdes den 7 maj 1995 av stiftets dåvarande biskop K Hammar. Enligt en urgammal ritual lyfte biskopen sin stav tre gånger och bultade på porten till den nya kyrkan. Ett minne från invigningen är det röda så kallade konsekrationskorset som biskopen enligt samma gamla medeltida sed målade. Korset finns på en marmorplatta, som nu hänger på höger långvägg. Kyrkan är nästan helt cirkelformad och en central punkt bildas av en pelare som bär upp takbjälkarna vilka stiger uppåt i solfjäderform. Väggen når sin högsta höjd cirka 10 meter ovanför altaret. På golvet ligger gul oglaserad höganäsklinker. Den liturgiska inredningen i kyrkorummet har en klart avgränsad plats för altarbord, dopfunt och ambo designade för Rydebäckskyrkan av arkitekt Karin Ljungberg. Skivorna är tillverkade i jämtländsk kalksten. Skivan till dopfunten är urholkad i mitten och där läggs en glasskål tillverkad av Pukebergs glasbruk i Nybro. Gobelängen Godhetens källa är skapad av konstnären Camilla Skorup Konstnärens idé till bilden växte fram under besök i kyrkan med de liturgiska möblerna på plats. Verket består av tre handvävda vårder i metallväv, koppartråd och infärgat linne. Konstnären har berättat om verket. Väven fryts av barockslingor i förgyllningsfärg. En utsmyckning med historiska anor ända från kyrkomålaren Albertus Pictors 1400-tal där slingorna ska spegla drömmar och tankar i vilka bygdens tegelbruksarbetare skulle kunna finna inspiration och kraft. Ett konsekrationskors i mitten av vävnaden ska vara en sakral symbol som ger inspiration och trygghet, framtidstro och hopp och förmedla godhet och vänlighet för en engagerad och hårt arbetande församling. Vid invigningen av Rydebäcks kyrka fanns ännu ingen orgel utan salmer och annan gudstjänstmusik spelades på piano. Först efter två år, söndagen den 23 mars 1997 kunde den efterlängtade orgen, byggd av orgelbyggaren Knut Kaliff från Ålem i östra Småland invigas. Orgen står i koret, den enda tänkbara platsen med hänsyn till kyrkans utformning.